Alltså... Helvete. Trevligt, trevligt! Luta. Precis. Har inte din mamma lärt att man inte... Nej! Okej, det där tycker jag vi gör om. Men... Sådär. Nej. Okej, du kan få åka först. Sådär. Nu har det lugnat ner sig lite i alla fall. Till. Och så. Sådär. Okej. Nej. Ni finns inte. Okej. Precis. Nej. F6. Okej, om jag gör så. Nej, så. Fan. Så. Så. Kom fram, din onde man. Fan, vad det är kastas granater. Ja,
Tror jag tagit alla tre. Det är bara han kvar. Sådär ja. Trevligt, trevligt. F6. Hoppa. Okej, han levde fortfarande. Låt oss gå. Det är bara du kvar. Men alltså, du kan dö. Sök medicinsk uppmärksamhet. Det ska jag göra. Det hade funnits någon. Jag undrar, han kom in där. Det är ju rätt stängt, liksom. Sådär, ja. F6. Jag känner på mig att vad jag ska göra är det här. Men jag dödade något i alla fall. Duktigt David. Ja. Jag litar inte på någon. Jag tar hellre den här isen. Okej. Så det är på. Men alltså. Jobbig den ska vara. Nej! Ner med dig. Jag vill. Alltså. Nu blir jag fan förbannad alltså. Nu ska jag lösa detta på rätt sätt. Nu ska det funka helt plötsligt. Okej, okay. Fair enough. Jävel. Så jag var egentligen tvungen att åka upp. Men... nej, det var inte alls. Man kan klättra upp här. Fan vad nice.
Jag kände att de hade en ambush väntande på mig. Annars skulle det inte funnits ett alternativ att gå. Där. F6. Då kör vi. Fair enough. Ja, det gick jättebra. Ja. Man ska inte gråta över spilld HP. What? Fan är detta? De satt och väntade i en låda. Det var ju lite intressant. Spränga den lådan innan jag kommer så nära. Där är jag. Så jag måste sitta i en låda och vänta på mig i typ 5 timmar. Fan vad roligt. Inte alls säkert ut. Okej. Ja, jag fastnar i en vägg. Fan vad bra det går för mig idag alltså. Oj. Men. Var det här jag kom ifrån? Då blev jag fan förbannad. Nej, det var det inte. Jag hörde er prata. Okej. Men alltså. Den här vägen istället. Hepp. Mäh. Ah, ja. Alltså, det är riktigt jävla intensivt det här. Ah, blubb. Fan alltså. Tunga grejer.
Fan vad arg jag blir, alltså det är fan helt sjukt. Okej, den här gången ska jag göra det helt rätt. Fan alltså, fan, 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 fan. Okej, aj. Fan vad dålig jag är. Sekunder jag ser hans huvud ska jag skjuta honom. Jävla. Sådär. F6. Tror ni allt va? F6. Jag fan inte snacka skit om mig sådär. Ni sårar ju fan mina känslor. Oh, syschor. Trevligt, trevligt. Ah, aj! Aj, aj! Åh, det är seriöst. Det ligger en sniper där uppe. Varför sköt den inte på mig innan? Ser det inte riktigt. Din jävla creepshit. F6. Aj. Ja. Blast danger. Wow. Okej, nu måste jag vara lite försiktig den här gången. Nej men tjena grabbar. Okej, jag rushar dem istället. Vi ska se om det går bättre. Jag vet. Satans. Nej. Det kunde jag också ha gjort. Det här har varit lite roligare. Men nu såg jag inte den förrän nu, så nu går inte det att göra. F6. Det ser inte så bra ut. Hello? Excuse me? Okej, fuck it. Aha, jag visste det. Okej, men vad ska jag gå då? Clever man. Clever man. Eller?
Nej, eller jo, eller nej, eller jo, eller kanske. Det tar sin lilla tid. Okej, fan. Aj. Är allt okej där ute? Nej, det kan man inte säga. Kanske. Vad fan?